Vi hade tänkt att få en liten överblick över vad som händer i olika delar av världen. För att vi kommer ju från olika länder, vi kommer från olika kulturer och vi vet ju inte allt som sker, men vi vet lite grann. Och varje liten sån där glimt skapar tro i våra hjärtan. Det lyfter våra hjärtan. Och vi börjar kanske tro för vårt eget land här i Sverige också. Så jag tänkte att vi ska ta och dela lite saker som sker. Och några av oss är utvalda. Det finns andra här, det vet jag. Men först vill jag bara läsa några ord som jag läste här på morgonen. Och det är från Apostlagärningarna kapitel 17. Det har att göra med Paulus missionsgärning, Paulus kallelse och det sättet som han berörde människor. Och det är mycket vi kan lära oss ifrån hans sätt att se möjligheter, att se beröringspunkter och att tala in i människor genom de där beröringspunkterna. Och det här är ju en klassisk situation som jag läste om när han går omkring i Aten. Och hur han kommer till ett altare där det står till en okänd gud. Och hur han använder sig av den där okända guden eller det altare för att betala till människor runt om honom, de som bodde i Aten. Och han använder sig av det och får ett underbart samtal där han helt faktiskt på några verser så talar han ifrån om skapelsen. Var människan kommer ifrån. Vem som skapade människan. Att vi alla kommer från samma bakgrund. Samma blod. Och sen så går han hela vägen fram till den sista domen. Som vi alla ska få stå. Ska få möta en gång. Men Gud har sänt en frälsare och en räddare. Så att hela den här berättelsen, det är ju om hur han vill beröra en folkgrupp. Och så skriver han mitt i allt det här, så skriver han i vers 26. Han har av en, i kapitel 17 då, han har av en enda människa skapat alla människor och folk. För att de ska bo över hela jorden. Han har fastställt bestämda tider. Och utstakat de gränser inom vilka de ska bo. För att de ska söka Gud, om de möjligen skulle kunna treva sig fram till honom och finna honom, fastän han inte är långt borta från någon enda av oss. Till honom är det vi lever och rör oss för till, så som även några av era egna skallar har sagt, vi är av hans släkt. Här talar Paulus om tider och stunder. Speciella sökelsetider och stunder för att människan ska kunna finna Gud. Han är inte långt borta. Han är inte långt borta från någon av oss. Eller från svenskar. Eller från spanjorer eller chilenare. Eller araber eller nepaleser. Eller kineser. Det är samma Gud som har skapat. Hans rike är det vi talar om. Hans rike är det som vi ska förmedla. Men de är förblindade. Du och jag var förblindade. Vi kunde inte se, vi kunde inte förstå. Eller hur? Innan vi lärde känna Jesus. En del av oss kanske bara på grund av tradition. Men många av oss på grund av okunnighet. Okunnighet, vi har aldrig hört evangelium. Vi har aldrig fått höra om Guds rike. Och hur skulle någon kunna tro om inte någon som predikar om Guds rike? Min egen bakgrund, jag kan börja med att fortsätta med att dela lite av vårt eget liv och försöka ge lite bakgrund till hur vi idag. Vilken skeende som försiggår i världen idag.
Jag blev missionär när jag var 22 år gammal, så det är 33 år sedan. Jag har precis fyllt 55 år. Gratulationer min far. Men under 33 år då man ser ju, man förstår ju andliga situationer och skeenden. När jag var 22 år, då reste jag ut på missionsfältet. Jag reste från Europa med en organisation som heter OM. Och vi reste ända ut till Indien i lastbilar. Nepal. Vi bodde i Afghanistan och i Pakistan under 2 års tid. På den tiden så var det ju, för att tala om besökelsetiden, så kan man säga så här att det var ju många länder som var helt stängda. Där det inte fanns några vittnesbörd nästan alls om omvändelse. Jag kommer ihåg att vi hade lärare och missionärer som kom ifrån muslimländer. För att besöka oss på konferenser och berätta lite grann om kultur, om miljö, om språket, om religionen. Men vittnesbördet, det sammantagna vittnesbördet, det var väldigt nedslående. Vi läste och hörde om missionärer som bodde då och verkade i Mellanöstern och Afghanistan, Bangladesh, Indonesien. Hur lite frukt de hade av sitt arbete. Hur man kanske hade arbetat i 25 års tid på samma ställe, vittna och försöka vara ett vittne i arabvärlden, och man hade bara en person som man kommit till tro, eller tre goda kontakter som man trodde kanske skulle kunna komma till tro. Det var situationen för 30 år sedan. Nepal, det var ju mycket liknande situation med kanske bara 400-500 kristna i hela landet. Och det var statsreligion, det var hinduismen som var en statsreligion. Och det var nästan inga kristna i landet. Och ju den här situationen var någonting som var rådande väldigt, väldigt mycket i många olika länder. Så när vi tänker på Sverige idag, eller var vi kommer ifrån, om det är Spanien och hur pass hårt det är och hur pass svårt det är att få se människor komma till tro, så ska vi veta att det finns andra länder som har varit i liknande situationer. Och när vi ser tillbaks vad som hände, hur det var då, och när vi ser idag vad som har hänt, vad som har hänt och vad som händer idag, då finner vi också hopp och tro på vårt eget land. Amen. Och det är så kul att kunna dela lite goda rapporter ifrån de här olika länderna. Halleluja. Amen. Så om jag ska utgå från oss själva här nu en kort stund. Vi ska dela upp det här sedan. Vi har tid till 12:30. Och vi ska höra från de andra också. Men i och med att man har varit med i så pass många år, då har man ju sett de här skeendena som för sig går. Jag kommer ihåg när jag åkte till den där Sydostasien då, vid den tiden. Och vi var i Nepal. I Nepal så var det nästan inga kristna. Statsreligionen, det var hinduismen. Och ja, det var ju i princip inga troende. Och idag, eller senaste statistiken över det som händer i Nepal, är ju att det nu finns nästan 2 miljoner kristna. Och att få vara med i sådana skeenden, det är jättekul. Så att gå ifrån noll till se över 2 miljoner, nästan 2 miljoner. Och då talar vi alltså bara om de sista 10 åren. Eller säger de sista 15 åren, är det någonting som har skett i det landet Nepal. Då kan man ju fråga sig, vad är det som sker då? Och när man tittar på muslimvärlden också. Vad är det som sker när man hör de här fantastiska rapporterna ifrån Samuel
som vi kan höra senare. Men ifrån Iran, jag är också engagerad inom Iran en del. Och har många vänner som har kommit till tro, muslimer som har kommit till tro. Och persiska församlingar springer fram över hela jorden idag. Talar om hundratusentals iranier som har kommit till tro de sista 10-15 åren. Då frågar man sig, vad är det som har gjort detta? Då tänker jag på någonting som startades 1991, tror jag det var, eller var det 92? Det var någonting som föddes som hette Praying Through the Window. The 1040 Window. 1040 fönstret, när var det UMU som började samlas till bön och drog med sig Kristi kropp. Och hur man då började att konkret be för det 1040 fönstret. Som då är då det område som ligger mellan den 10:e och den 40:e breddgraden. Och där innefattas ju egentligen de här muslimvärlden, Indien, buddhisterna, hinduerna. Ja, det är ju den delen utav världen som ligger inom den här 1040 fönstret. Och är det inte fantastiskt att man läser statistik till exempel ifrån bibelförsäljning och ifrån försäljning av Jesusfilmer och evangeliedelar som har gått ut, så ser man en markant ökning ifrån början på 1990-talet. Så är det en ökning som sker utifrån den tiden. Och det ligger liksom i linje med när man då konkret och specifikt började att be för den här delen utav världen. Och idag så ser vi frukterna av att miljoner och miljoner kristna ber och har bett under sådan lång tidsperiod konkret, specifikt för muslimvärlden, för hinduvärlden, för buddhisterna. Och för de som finns i den där skiktet. Och vi ser frukterna idag. Och det är helt underbart. Amen. Och själv har vi då varit engagerade. Vi har bott i Singapore, jag och min fru Erika. Vi kan säga det. Och så har vi tre barn. Vi har Sofia sitter där bredvid Erika. Och så Joel. Ja. De är inte födda i Sydostasien, men de är uppvuxna där. Vi bodde nämligen i Singapore i 16 år fram till förra året. Och vi flyttade då tillbaka till Sverige. Utifrån Singapore har vi varit engagerade i att starta bibelskolor och missionsarbeten. Våra specifika länder har ju varit Indien, Burma och Nepal. Sen har jag också haft möjlighet att resa väldigt mycket i hela Asien och fått se vad som sker i många andra länder också. Men specifikt i de där tre länderna har vi inriktat oss. Första gången vi kom till Burma, det var faktiskt över 20 år sedan. Men 1996 så startade vi en bibelskola i landet. Vi började med några få elever. Tillsammans med en lokal pastor. Det var ungefär 200 medlemmar i församlingen då. Med en pastor. Och genom de här sista 15 åren har vi utbildat och tränat i predikanter och kristna arbetare. Och de har spritt sig. De har gått ut till olika delar utav landet. De i sin tur har startat bibelskolor. Och de har startat olika arbeten. De har till och med rest utomlands. De finns i Japan. De finns i Malaysia, i Singapore, i USA. Och överallt har de startat församlingar. Och många har kommit till tro genom deras arbete. Moderförsamlingen i huvudstaden i Burma, där vi började, den är en församling som nu är nästan över 4 000 medlemmar.
och har ett väldigt stort inflytande positivt för Guds rike i det landet. Och ändå känns det som så här att vi har inte sett ännu riktigt genombrott för evangelium. Det är många som kommer till tro, det är mycket som sker, men ändå känns det som den bästa tiden ligger framför oss. Vi hade nyligen ett 15-årsjubileum i februari när jag var där på besök igen. Och det är så underbart att få se, ja, nu var det ungefär 500 av de här eleverna som har gått ut Bibelskolan, som kom tillbaks och tillsammans få höra om vad Gud har gjort alla de här åren. Det är ju så här med Guds rike, att det är ju ett sädeskorn som sås i marken. Och det växer sakta. Det växer sakta, men det växer säkert. Steg för steg, lite här, lite där, men det växer. Och det växer, och det växer. Och utifrån det där sädeskornet så kommer då det där största trädet. Halleluja. Och det ser vi i Burma idag. Hur Gud har växt i det landet. Evangeliet har gått fram. Och det går fortsatt fram. Trots de svårigheter. Trots att det är en militärjunta. Trots förföljelse. Och trots detta så har det skett en sån fantastisk tillväxt i det landet. Halleluja. Det är fantastiskt. Man blir glad. Så vi startade 1996 i Burma. 1997 så startade vi i Indien ett arbete. Som egentligen kom utifrån en liknande situation som Hans berättar om. Om ett språk som talas då. När jag tänkte på den här personen med farsi. Maria. Som talade farsi helt plötsligt till den här iranien i Uppsala. Det var nämligen så att på ett seminarium för ett antal år sedan, ett pastorsseminarium, så kom Guds ande över mig och jag började sjunga i den heliga ande. Och utan att jag visste att det var ett känt språk så fortsatte jag att sjunga. Men det var ett känt språk. En av de evangelisterna som var där förstod vad jag sjöng. Jag sjöng på hans språk. Och han kom fram efteråt och började tala om vad Gud sa det genom den här profetian då. Och vad Gud talade om var att det kommer en stor väckelse. Det kommer ett utgjutande av den helige ande. Att han kommer svepa över Indien men också över Asien. Och att pastorerna, evangelisterna skulle vara beredda att ta emot det som han gör. Det som han skulle göra. Så utifrån det där profetiska tilltalet så startade vi lite senare ett arbete i Indien. Där tillsammans med en lokal broder, en underbar pastor. Precis som i Burma. En underbar pastor. Hans har träffat honom också. Han är en liten kort person. Han är lite rundnet sådär. Men härlig, underbar gudstjänare. Vi började med att ha ett seminarium eller en konferens för sökare. Sådana som var intresserade. Och vi fick många som kom på den där konferensen. Och det var liksom startskottet för att göra någonting nytt. Så utifrån den förberedelsen för den konferensen och uppföljandet av den konferensen så började vi stödja pastor Pratap och några stycken av hans medarbetare. Ett helt nytt arbete. Och han har då lyckats starta många arbeten, många församlingar. Trots intensiv förföljelse. För 3 år sedan så var det en stark förföljelse bland de kristna i just den delstaten. Där många blev dödade. Pastor Pratap och hans egen släkt. Vi hade 7 stycken som fick bli martyrer, dödade av fanatiska hinduer. De brände över 4 000 hus och hem. Pastor Pratap och alla hans
släktingar, deras hus brändes ner. De flydde ifrån det området. Många hamnade i flyktingläger. Och man förlorade allting man hade i den här förföljelsen. Trots det så har det nu växt och så nu är det en stark väckelse. Och just i de områdena där det har varit mest förföljelse, där är det starkast öppenhet och väckelse idag i det landet. Så utifrån det här lilla sädeskornet som plattat och planterade, så har vi fått se över, ja, det är svårt att uppskatta, men jag ska gissa att det är cirka 300 nya församlingar som har växt fram sedan 1997. Och det är ju ändå, och det är ju ändå bara en liten, liten glimt av vad som sker i det landet Indien. Det sker folk, vad säger man på svenska? People movements, det är som rörelse, den helige ande, rör verkligen i folksjälen. Halleluja. Och människor blir berörda i tusentals. Och många, många församlingar startas idag över hela nationen. Det finns förföljelse, men i förföljelsen så är det väckelse. Och vi får vara med i en liten del. Bara en liten del av det stora verk som Gud gör. Men när man ser de där små delarna, de där små glimtarna, då vet man ju att det är någonting större som sker. Och man får glädja sig över det som den väckelse som finns i Indien idag. Halleluja. Vi har också startat hem för kvinnor som har varit i prostitution och som vill bli befriade från det. Vi arbetar med barnhem, med literacy program, alltså vad säger man, utbilda, ja, läskunnighet, tack så mycket. Så allt det här sammantaget gör att det skapar ju välvilja för Guds rike. Det är underbart att se där det har varit så stark förföljelse och motstånd. Genom att man bara välsignar, genom att man gör gott och fortsätter göra gott och hjälpa människor, så vänds till slut deras hjärtan så att de öppnar sig. Fastän de har varit väldigt hårda och förföljt Kristi kropp, så vänds sig hjärtan och öppenhet kommer och evangeliet tas emot. Amen. Det tredje landet då som vi har varit engagerade i, som varit väldigt aktuellt de sista två åren för oss. Det var jag på ett besök när jag var i Nepal för två år sedan. Så samtalade jag med pastor där och jag upplevde att vi, på grund av den väckelse som sker, vi måste träna kristna arbetare. Vi måste, annars den här skörden som då finns kan ju gå förlorad om det inte finns arbetare som bärgar in skörden. Så enkelt är det. Så vi bestämde att vi ska starta en bibelskola, vilket vi gjorde för två år sedan. En annan sak som blev levande för oss där, det var en speciell folkgrupp. Och jag har faktiskt en liten videoklipp, men det kan vi visa kanske en annan, kanske ikväll, kanske en annan kväll. En liten videoklipp för en folkgrupp som var enormt utsatt. Hans talade om orättfärdighet, om människor som lider, om människor som är utsatta för förtryck. Denna folkgrupp som vi hamnade hos, den är en sådan folkgrupp. Där de då som de lägst stående i samhället inte har någon framtid. Redan när de föds så är de dömda till att bli använda som sexobjekt. Små flickor från när de blir 7, 8, 9 år, de ges bort, de gifts bort eller de introduceras till sexhandel. Ja, det är en fruktansvärd situation när de inte har något annat val. Och deras val är att förbli i den situation de är. Ingen förändring. Och de kommer förmodligen att dö i någon venerisk sjukdom. Någon AIDS eller någon annan typ av sjukdom. Alla kvinnor
Alla flickor i den där folkgruppen hamnar i den situationen. De har inget val. De lever, de är fattiga, de är utblottade. De har inget eget arbete. Deras arbete har blivit just detta. Det är deras identitet. Så de har ingen framtid om inte någon annan ger dem en framtid. Och vissa, vi var där i den gruppen och vi kände att vi måste få göra någonting här. Och så blev det att vi började arbeta ibland dessa små flickor och kvinnor för att hjälpa dem till ett nytt liv. Och det märkliga är ju att den där lilla insatsen vi började göra genom att starta ett hem för de här flickorna har då multiplicerats så att det har blivit flera och flera. Så nu är det 3 stycken hem som har startats och små flickor som räddas. De flesta som kommer då, de är ju då, vi försöker nå dem innan de blir 10 år gamla. För sedan är det redan för sent. Men det finns också sådana som är 12-13 år på de hemmen nu. Och de är alla har redan varit prostituerade, om man nu kan säga så. Eller slavar, för det är det handlar om. När polismän och politiker köper deras tjänster. När de inte vill ha kondomer för de här små flickorna. För de tycker det är mer njutbart att inte ha kondomer. De blir gravida och de föder barn. De vet inte vem pappan är. Ingen framtid, inget hopp. Och det finns inget hopp. Och det så är det ju inte bara för dem. Utan det finns ju miljoner andra människor som är i sådan situation. Men i alla fall, det lilla vi kan göra, det Gud visar dig, det Gud visar mig, den lilla glimten av någon nöd om som Gud väcker till liv i våra hjärtan, det är där vi måste engagera oss. Vi kan inte göra allt, men vi kan göra något. Vi kan göra det som Gud visar oss. Och när vi kliver in där så vet vi inte vad som ska komma. Vi vet inte framtiden. Vi vet inte hur den frukt det blir av detta. Men gör man det som Gud visar så blir det alltid frukt. Och det blir alltid mer frukt än vad vi kan föreställa oss. Så utifrån den där första hemmet som startades bara för 1,5 år sedan. Så har det i den folkgruppen 100-tals människor. Där det inte fanns någon kristen förut. 100-tals har tagit emot Jesus. Man har börjat lämna sina gamla situation för att komma in i någonting nytt. Man har förändrats. Man har slutat att dricka alkohol och spela. Och det finns de som kommer tillbaks ifrån Indien, ifrån Delhi. Där de befinner sig vara prostituerade. De kommer tillbaka till Nepal. Till sina familjer. För att de har hört vad som har hänt med min syster eller min mamma. De har hört att det finns hopp. Det finns hjälp. Det finns förändring. Och de kommer tillbaka. Och kommer till tro på Jesus. Och jag är övertygad om att om en 10-15 års tid från nu. När det här genomgripande evangeliet har på ett genomgripande sätt berört hela folkgruppen. Så kan man göra en film och berätta om hur det var och hur det ser ut idag. Vad som hände, hur folk kom ifrån slaveri. Och hur man har kommit in i frihet. Hur man har kommit in i helande. Man har kommit in i upprättelse. Det är det som vi får vara med om när vi predikar evangelium om Guds rike. Vi predikar, men Gud, det är Guds kraft, det är Guds nåd, det är Guds smörjelse som bryter igenom och som lyfter människor ut ur deras fångenskap och ger dem en framtid och ger dem ett hopp. Halleluja. Det är vad vi är kallade till att göra. Är inte underbart? Och genom detta enkla evangelium finns det frihet.
Så den där situationen som är i Nepal och i Indien och i Burma, det upprepar sig i land efter land. Och nu ska vi få höra lite från andra håll också. Jonas heter jag. Många kanske inte har sett mig. Jag är här i Uppsala Mosaik. Det gång jag kan. Det få gånger i Sverige. Jag har varit i utomlands de senaste åren. Ett år i England och två år i Kamerun. I Afrika, om ni vet var det ligger. Om ni går rakt ner från Sverige mot ekvatorn så hittar ni Kamerun. Det är samma latitud, men det är ett annat samhälle. Ja. Som min föregående talare, jag har varit intresserad av det landet. Och jag trodde jag skulle komma dit och arbeta i framtiden. Men ja, jag tror att Gud har lett mig på andra banor. Jag kanske ska föra mig dit också en gång. Men så är det inte fallet nu, utan nu är det Kamerun i Afrika som gäller. Så jag ska bara försöka ge en inblick i landet och vad jag har sett och förmedlat det. Så Kamerun, det är tvåspråkigt. Det har varit en fransk koloni en gång i tiden och en också en engelsk koloni. Så när det blev ett land så blev det två språk. Det är två språk som talas i landet, det är dels engelska och dels franska, framförallt franska då. Jag bodde i den delen av landet där man pratar engelska. Kamerun ligger mellan. Alltså det är mitt turistland, det är inte så känt för svenska, men det ligger mellan Nigeria och Kongo. Om det gör det lättare att förstå var det ligger. Hur kom jag dit då? Det uppstod en möjlighet för mig att läsa linguistik. Det har jag gjort i England. Och så valdes det en plats för mig var jag kan praktisera mina studier. Så det blev i Kamerun. Två år. Så jag var där 2009 och 2010. Jag kom tillbaka i julas. Sen har jag varit ett halvår i England. Sen har jag varit hemma i Sverige sen en månad ungefär. Och ja, tack för inbjudan att få vara här. Hoppas jag kan förmedla någonting. Som sagt, jag nämnde att det finns två huvudspråk. Officiella språk, franska och engelska. Men går man under ytan och ser hur människor lever, så finns det så många mer språk. Det finns, kan ni gissa hur många det finns? 170 språk. Jag fick då arbeta bland ett av dessa språk. Hans nämnde tidigare att Wycliffe, den organisation som har sänt mig i Sverige, det heter folk på språk, internationellt heter det Wycliffe. Och i Sverige har man tidigare hetat Wycliffe bibelöversättare. Så man har varit inriktad på bibelöversättning. I och med namnbytet till folk på språk så har man vidgat sig att man även utför mer språkarbete och grammatik. Mestadels för det huvudsakligen är det bibelöversättning. Det var inte det jag gjorde, utan jag arbetade med linguistik och föreställde en ordbok. I det här språket som heter Meta så hade man påbörjat alfabetisering redan. Så det här med ordbok, det var en hjälp, ett led i att förstärka språket med skriftspråk och även kunna bidra så småningom till att det här språket också får sin bibel så att folket kan läsa Guds ord på sitt språk. Människorna här, de är jordbrukare, jordbrukare. Det finns inga direkta industrier, statliga industrier, och människor har rätt ingen inkomst.
Det finns de få som har en egen företagare. Men det kan vara svårt med pengar. Det finns mycket mat och människor äter sig mätta för dagen. Däremot när det saknas inkomst så är det svårt med skolavgifter, sjukvård. Så jag, det är lite av Kamerun och där jag bodde. Jag har också sagt att Kamerun är som en Afrika-miniatyr. Öken i norr, Högta Sahara, där är savann där jag bodde och med regnskog. Man ser att 50% av befolkningen kristna går i ett samfund, går i kyrka. 25% är muslimer, sen är andra inhemsk religion, traditionell religion, studerar. Så jag fick då skriva för att färdigställa en ordbok under 2 års tid. Då fick jag arbeta, samarbeta med många av kamerunerna, de som kunde det här språket, som jag fick kämpa med. Så de fick hjälpa mig. Så det blev en ordbok till slut som blev publicerad nu senast i december. Och man beräknade att de måste ta en bibel nästa år. Nya testamentet nästa år. Och det här är en del av det som Hans nämnde om Wycliffe. Att det finns 7000 språk i världen och i Kamerun till 270. Och alla de här språken, 7000 i hela världen, även i föregående talarens hemland, som jag förstår har 7 språk. Så där ska det påbörjas, detta projekt. I Meta hade det redan gjort det. Så jag var med och startade det. Jag fick bidra till att det blir starkare och bra. Jag ska bara ge en inblick lite om vad jag fick erfara. Jag hade också ett kyrkoliv utanför arbetet. Wycliffe samarbetar gärna redan med redan existerande kyrkor och skapar inte eller grundar inte. Det är som blir församlingshantering. Man arbetar genom de samfund som finns. Så jag var med i den lutherska kyrkan på platsen där. Det är också så att 50% är kristna i landet. Det är ju så, och jag fick erfara och även andra har sagt och upplevt på plats att kyrkan, det är någonting man går till på söndag. Medan det är däremot det andliga livet, man söker vägledning. Då söker man det igen hos förfäderna. Förfädernas anda. När man söker helande. När man har det svårt. Då behöver inte kyrkan mycket till hjälp. Men kyrkan är etisk, moralisk. Man gör på söndagar. Bland annat hade jag ett bibelstudium varje lördag för min lilla kyrka. Vi var ungefär 15 medlemmar i den lilla lutherska kyrkan. Så det är bibelstudium. Och vi gick genom Markus evangeliet. Alltid bibelstudium innan vi bad. Vi kände att Gud, Jesus är närvarande. Jag får prata om honom. Och vi be också. Vi besökte sjukhus, fängelse. Så jag var grann med ett fängelse. Ett av 72 fängelser i Kamerun. Och när vi var på sjukhuset där så vi fick be. Jag tror att vi frågade en doktor på plats som fick vara där, men gick in med den. Och människor ville att vi skulle be för dem. Vi frågade. Det var många som blev bra. Ni vet vad händerna på dem. Så
Så det var ju, man fick vara med om möten på enskild nivå bland människor som blev helade. Och jag fick djupa sig i Guds ord. Och som jag sa, det behövs. Förfädernas andar är väldigt starka här. De är starkare. Den heliga andan har inte plats. Men jag vill ändå också komma in på det här och säga att jag kan säga så efteråt att jag fick vara med om möten på lite högre nivå bland ledare i samhället. En gång om året en stor kulturfestival, en kulturdag i det lokala palatset. Varje by har en hövding, en lokal kung. Och då finns det också ett palats i varje by. På den här dagen, jag var bara inbjuden där som en gäst. Av någon anledning så tog jag med Matteus evangeliet översatt på just den här språket. Så man har kommit lite grann på väg vad gäller bibelöversättningen. Så jag stoppade ner Matteus evangeliet i min lokalt vävda väska och tog det. Jag vet inte varför. När jag var på plats där i alla fall så var det en som frågade om jag senare under mötet kunde prata om vem jag är. För som inte arbetar med språket och som vit så var jag lite exklusiv. Människor var nyfikna vem jag var. Jag var ganska synlig där. Så jag var inbjuden och jag var också inbjuden att tala. Så jag visste inte vad jag skulle tala om. Men jag kom på den och jag kanske ska läsa om min... det är bra att stötta läskunnighet. Det är därför jag är där. Officiellt att människor ska kunna läsa och skriva. Men den enda litteratur jag hade, det var ju Matteus evangeliet. Så jag tog och läste de sista verserna i missionsbefallningen. Jesu missionsbefallning Matteus 28. På deras språk. Jag läste ut på deras språk. Och jag tror att det blev en tankeställare för dem. Varför kan jag läsa? Hur kommer det sig att jag kan läsa som inte kan deras språk? Men jag kunde läsa det. Det var många höjdare där och kungen var där. Det gick mycket högtalarna i byn. Så ja, det var många som blev intresserade av den här boken. Ja. Så, men tyvärr så var de slutsålda. De var redan slutsålda. Det var bara mitt exemplar som jag hade köpt. Det kanske var den sista. Jag kanske skulle ha köpt. Men jag har i alla fall Lukas evangeliet tyckt, så den är populär, så det går åt. Och jag var också överraskad när jag blev farväl. När jag fick min sista dag på språkkontoret där jag jobbade, så ställde sig en man upp och skulle prata och säga några ord om mig, vad jag hade gjort. Jag hade arbetat också mycket med honom. Han var en medicinman i sin by som arbetade mycket med örter och läkemedel. Han var ungefär 60 år. Han var en informant för mig. Han har hjälpt mig med boken och så vidare. Med sitt stora ordförråd. Han har gett mig ord som han har skrivit ner. Och han sa att Han som öppnade med mig hade fått honom att vilja läsa, kunna läsa sitt språk och skriva på sitt språk. Mm. Jag tyckte det var fint. För det är ju apropå Guds rike, det är en helhet. Gud vill upprätta hela människan
hela samhället. Jag tror det med språk. Det var viktigt för den här mannen. Det är viktigt för många människor. De blir upprättade. De har någonting. Men många människor saknar annars hopp. Det var många som sa till mig, låt mig få följa med dig till Europa. Det är många som spelar på lotteri för att kunna komma till USA. Man kan vinna resa till USA. Men det här tror jag är att de får skapa sitt språk. Jag ska också säga, jag kommer faktiskt vara med om att få börja med alfabetisering i ett av de 7000 språken i världen, 1770 i Kamerun, de sista månaderna, när jag var färdig med boken. Och där ska jag leda ett seminarium på veckor, där man brainstormade fram ord, och så är det en ordbok så småningom. Och människorna där, deras förfäder hade talat sitt språk, ja, flera hundra år, men de sa själva att de skapade historien där de fick skriva ner det. Mm. Och skriva sitt språk och skapa sitt språk, ett skriftspråk. Jag vill ändå, jag ska inte läsa med Markus kapitel 5, vers 24-34. När Jesus är på väg till synagogsföreståndarens dotter, så kommer en kvinna med blödningar. Det är Markus 5, 24-34. Det omnämns två lidanden här. Hon blir helad. Det nämns två lidanden. Dels av det fysiska lidandet. Hon har blödningar i 12 år. Det ekonomiska lidandet att spendera allt på hos läkare. Jag skulle kunna se 4 lidanden till. I och med att hon blödde så var hon enligt gamla testamentet enhetslagar oren. Hon var inte blivit ren. Hon hade blivit deras lidande. I och med att hon var oren så kunde hon inte omgås med människor. Hon var ett socialt lidande. Jag kan säga att hon kunde inte ha någon man, hon kunde inte få barn. Det var demotionellt lidande, kan man säga. Och hon var föraktad av Gud. Det kallades för det spirituella lidande. Men vad hände då när hon mötte Jesus? När Jesus kom fram där? Det är att Jesus tar på sig hennes orenhet. Hon tar bort hennes fysiska lidande. Hon gör henne social och får umgås med människor. Hon får gå i kyrkan, i synagogan. Hon får skaffa man, möta man och skaffa barn. Hon älskade Gud. Ja. Det är fullständigt helande. Ett integrerat helande. Dels det här med språket i Kamerun. Att språkarbetet kan bidra. Vad hjälp, och det är inte bara kyrkolivet som kommer att helande för människorna, utan att deras sysselsättning, att de får bidra till att göra någonting för att komma in i hopplösheten. Jag kan också ta det här som ett exempel. För vi läste i Markus evangeliet på bibelstudierna, den är det. Och som sagt, vi läste som bad efteråt, då en flicka som hade lidit av näsblod många år. Hon ville att vi skulle be för henne. Så
vi bad och sa att ens näsa blev varm. Så jag vet inte riktigt vad som hände, men nästa gång så frågade jag, hur mår det egentligen? Som det är bättre, det är bra. Så hon blev delad från sin förändring också. Ja, det finns inte mycket att säga, många vittnesbörd från Kamerun. Jag kan gå tillbaka på det här med Gud kanske kallade mig också till att möta människor på ledare i samhället. Jag och en vän från kyrkan besökte hans farbror i en avlägsen by. Han hade opererat. Han hade fått tillbaka med hårdhet i magen som han led av. Det hände inte så mycket där. Det blev en helande, men hans bror som var kvartersledare, ledare med ett kvarter. Varje bil har fyra ledare, han var en av dem. Och han nämnde att han hade smärta i benen, han hade svårt att gå. Och min vän och jag blev bad för honom, och han blev bra. Han smärta försvann. Så han tog oss hem, in i djungeln, till sin familj, sitt hemman. Han lät mig sitta på en kunglig stol, eller en stol som ingen satt på. Utan den stolen tog fram när man kontaktar sina förfäder. Då gör man vinoffer, man häller vin på altaret och stenar, altaret på marken, dricker soffer. Så den stolen brukar tas fram då, men nu får jag sitta på den. Så jag menar, det bevisar ju, desto inte förfäderna kunde med honom, att inte kunna hela hans smärta, bort smärtan, det kunde en helig ande. Som sagt, jag fick vara med de sista månaderna att påbörja arbetet i det andra språket. Och där fick jag vara med om att påbörja ett av de 2000 återstående språken i världen som innan 2025 ska vara påbörjade. Man ska påbörja ett alfabetisering. Analys, nedtecknande, med nedtecknande av språket, så att det blir skriftspråk. Och jag fick vara med de sista månaderna. Det var egentligen meningen att jag är i Kamerun 2 år. Sen slutade jag till min linguistik och sen... jag hade ju inte ens intresse att kanske jag skulle åka, förhoppningen var att jag kanske åka till de områden som den föregående talaren, hans världens land, att få arbeta i de trakterna. Nu var det inte så, utan min förhoppning är att återvända till Kamerun. Jag hoppas, och det kan vara rimligt, att jag får vara där 5 år. Men jag kommer inte vara själv då. Utan den sista dagen i Kamerun så förlovade jag mig med en kvinna från Kamerun. Hon hette Lisette. Och det var meningen hon skulle vara med på det här läget. Hon skulle ha kommit i söndags så jag var med här. Det var skruv med visen. Men istället... söndagen 24 när jag skulle ha kommit så blev det ändå så att vi fick ett hus med. Hon köpte ett hus. Så vi har ett hus som väntar med henne. Så jag tar som ett tecken på att jag ska vara bofast.